Det blir en sen lördagkväll hos oss på fyran. 4:10 tänker vi släcka ner och önska er god natt. Men än så länge har vi alltså några program kvar. Om lite drygt 50 minuter så tänker vi bjuda på ett avsnitt av den klassiska deckaren Baronen. Och sitter ni och väntar på Kvinnofängelset så får ni det nu. Det blir en romantisk kväll på TV4 imorgon kväll. Men redan på eftermiddagen 13:30 får vi se en engelsk-italiensk långfilm. Cappuccino heter den. Och den handlar om kärlek, hämnd och förstås rykande het cappuccino. Missa inte den imorgon eftermiddag 13:30. Med det vill jag önska er en trevlig valborg och en god natt. Vi deckare med Michael Douglas i serien Streets of San Francisco 12:15. Och sen avslutar vi den här torsdagskvällen med den australiensiska dramaserien Kvinnofängelset 12:50. Och nu en liten försmak på spöktimmen. Det blir rysligheter i kalla kårar. Det visar sig bli en tuff flytt för Dominic Cole från London till Newcastle. Och tillvaron för honom blir inte bättre av det faktum att han satt dit en av sina egna kollegor. Och mitt i allt det här ska han också försöka sköta sitt jobb som ambitiös kriminalassistent. Missa inte nya brittiska poliserien Nattvakten på onsdagar här i TV4. En person som vet hur det är att ha sin omgivning emot sig, det är Alison Dubois i Medium. Halvtimme när vi rullar vidare med musikvideotävlingen. Efter det då är det som vanligt Roswell. Och nu närmast då ska vi kolla in när den enögda Futurama-bruden Laila får känna på hur det är. Och både vara en superbra kapten och en riktigt usel kapten. Och det finns faktiskt fördelar och nackdelar med båda. Men nu är det dags för Futurama.